Hej! Jag heter Jessica Ekman. Jag har fått den stora äran att utbilda dig i konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Du som tittar på det här, jag misstänker att du jobbar med den här gruppen personer nästan dagligen, på ett eller annat sätt. Jag vill också påstå att många av er som tittar just nu inte ens visste att den här konventionen fanns. Jag visste inte det för typ ett år sedan. Och då tillhör jag ändå den här gruppen. Så bara att informera och lyfta kunskap och ge er kunskap är för mig en jäkligt viktig intention. För att om vi inte har kunskap om vilka rättigheter jag har, vilka rättigheter du har och de som du jobbar med, hur ska vi då kunna veta om någonting är fel eller om någonting är rätt? Kunskap är makt. Och det är det jag vill bidra med idag.